Ja, vi ska ju stanna kvar i de södra regionerna, nämligen Malmö. Hej. Välkommen Johan Fernerström. Hejsan. Konstnär, landskapsarkitekt kan man säga. Nej, inte landskapsarkitekt, men konstnär med lite landskapskonst som specialitet. Ja. Exempelvis har du kläckt idén med den här buckliga fotbollsplanen. Stämmer bra. Som jag tycker är ett fantastiskt konstverk så här. Men jag undrar hur det är, för det här ska ju bli verklighet. Malmö ska ju bygga en sån här nu. Malmö ska bygga en sån igen. Ja. En permanent. Är det tänkt att man ska lira fotboll på den här buckliga planen? Jajamensan. Vad händer då? Ja, det händer i oförutsägbara saker. Och vad är poängen med det? Poängen är ju att återföra någon form av lek. Alltså, tanken från början var ju en filosofisk konstnärlig betraktelse av fotboll. Där man återför, eller där jag har återfört det som är mera livets spelplan. Alltså bollen studsar aldrig dit du vill. Och planhalvorna ser inte lika stora ut för alla. Målen är inte lika stora. Mm. Och möjligheterna att så att säga bli riktigt riktigt bra försvåras mera i den här parken, i den här planen, på den här planen. Mm. Är det någonting snällt i det nästan? Att, ja, det är mer att man behöver inte bli en Zlatan. Nej, precis. Man återför lite av det som var grundtanken med fotboll, nämligen att det ska vara kul att gå ut och spela. Det ger en kommentar till en ökad elitisering, även om det, jag tycker att det är kul med fotboll och kul med folk. Har du själv spelat på sån här plan? Ja, jag har ju gjort vissa ansträngningar att försöka hitta områden som ser ungefär likadana ut. Men tanken är ju på något sätt att det här ska... Ja, från början var det ju ett skulpturalt verk och där jag tänkte så här, okej, det är en parafras till fotboll. Du kan spela på en platt plan eller du kan spela på den här planen. Mm. Väl själv. Regelverket har ju inte jag utvecklat än. Man kan spela med fotbollsregler eller man kan hitta egna regler på det här. Mm. Jag tänkte bara, jag vet inte om ni ser den här ytan. Här får man frispark. Där. Här står det muren. Ja, just det, precis. Har du tänkt på det? Ja, jo då. Frispark från kullen, jäklar. Steffa hade en till lite mer utvecklande idé kring det här med elitisering. Det handlade om att man skulle ha olika storlekar på mål. Jag tänkte ett användningsområde skulle kunna vara. Här har vi soporna, här är de som är bra. Ja. Då kan ju de som har bra ha väldigt stort mål och soporna har väldigt litet mål. Har du tänkt på det? Ja, du menar att... Just det, precis. Ja, absolut. Jo, absolut. Det är ju så. Det är likadant med den där kroken där. Alltså, sätter man den i den så blir det ju självmål. Eller så blir det inte mål alls, utan det blir minuspoäng. Alltså, blir minuspoäng för då blir det ju... Då sätter du ju bakifrån. Det ska alltså på fullt allvar byggas än i Malmö. Ja, ska byggas. Vilka mått är det? 25 gånger 40 meter. Tanken är att det ska vara... Ja, du ska spela upp till 7 man ungefär. Men du ska också kunna vara 3 på varje sida. Det är ju en spontan idrottsanläggning. Så att tanken är ju att du ska inte behöva samla ihop hela området för att kunna ha kul. Och det här kommer stå klart till ett ungdoms... Ja, just det. U21-EM i Malmö då i vår sommar 2009. Mm. Så det börjar projekteras redan nu, alltså i höst. Snyggt jobbat. Ja. Kul tänkt. Bra konstverk. Vi återkommer när den ligger där. Helt ja, bra. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi tar lite reklam. Ja.